Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport och vårt hockeymagasin härifrån KMT, sätter i vägen Karlstad. Och jag ska börja med att hälsa mina gäster välkomna. Thomas Fröberg, sportchef, BIK Karlskoga. Hur har det sett ut här sedan starten på serien? Vi börjar bra tycker jag. De sista fyra matcher kan jag tycka som vi har svacka lite grann tycker jag. Så det är, vi spelar bra bitvis, men otroligt bra, men vi har väldigt höga dalar och djupa svackor tycker jag. Men mycket hockey. Det är lite tvärtom. Ja, det är mycket hockey. Det är det. Så det är, men det är roligt. Otroligt kul. Mm. Roger Agge Johansson, JRM då, lär ungdomarna åka skridskor. Till och med sådana som spelar SHL idag. Du snurrar runt en hel del. Ja, det har varit en sån här turné igen med Ulricehamn, Stockholm, Arvika, Linköping, Tjeckien på torsdag. Så att det blir lite emellanåt. Åker man för dåliga skridskor idag i svensk hockey? Inte alla kanske. Många åker för dåliga skridskor. Det finns ju sätt att hitta. Och framförallt med att det går så fort där ute idag. Och det gäller att kunna kontrollera skridskorna för att skapa dig tid där ute. Och de bästa spelarna ser också ut att ha mycket mer tid på isen. Kan det ha någon koppling till hjärnskakningarna också, att man inte har koll riktigt? Ja, men så är det. Samtidigt så går det så pass fort idag. Och går vi ner till exempel till J20-nivå. Så spelar man alltså idag fredag, lördag, söndag, tre matcher på raken. Och tredje dagen är absolut livsfarlig. De är slut mentalt killarna och orkar inte fokusera. Och då kommer också smällarna. Ja, då kliver vi direkt in på SHL där då. Och Mora 14 lag. Jag tippar om 13 innan säsongen. Allsvensk klass på laget tycker jag. Och lust driver på så mycket han kan här, men det räcker inte riktigt, och nu har man kanske tiden kommit ikapp dem lite och de sjunker lite i tabellen. Thomas Mora? Ja, de är väl där de ska vara tycker jag. De har ju alla lag har mycket skador vid den här tidpunkten, och får Mora någon bort från line-upen där, så då är det märkbart. Vissa lag har så bred trupp så de klarar av det, men det gör inte Mora. Nej, vi pratade om det direkt från början att de har inte ett topplag i SHL på pappret. Och med lite skador på backsidan, på Skogs och någon till, va, så blir de sårbara. Och det har vi sett på slut när de inte riktigt orkar. De är med lite i matcherna, men kvalitetsmässigt så räcker de inte till just nu i alla fall. Engstrand, första målvakt ska vara, och på hjärnskakning utanför. Du känner ju till Mats Lust, det är en riktig stjärna. Hur säkert sitter han? Ja, Mora är ju kända för att byta tränare ganska ofta. Och förra året så var det ju tombola i varannan månad, vilka som var tränare och inte tränare och sportchef och allting. Så att, men just nu tror jag inte, det spelar nog ingen roll vilken tränare har i Mora just nu när det är lite skada och sånt här. Utan de behöver nu ha full trupp för att kunna ta lite poäng framöver. Mm. Timrå 13:e plats nu, jag tippar om 14. Startar säsongen väldigt bra. Hollander, Jakob Olofsson, de har en del intressanta unga killar, men kanske inte har bredden. Och nu har de sjunkit här de sista omgångarna, och det känns som när de släpper in ett mål så kommer det gärna ett par till på raken, om man säger så. Vad säger du, Timmer och Thomas? Det är ju i början, alltid oftast lag i början går bra. Sen brukar det ta mellan 10-15 omgångar någonstans, och så börjar de sjunka lite i tabellen, och då har de otroligt svårt att hitta energin och komma tillbaka där. Och det är ingen tillfällighet att de släpper mål, utan det är där det är, och har svårt att se dem högre upp. Nej, men det är som Thomas säger. Mycket intressanta spelare finns det där. Ja, men det finns för framtiden, absolut. Men de måste ju ligga på max arbetsmässigt varje kväll. Och gör inte de det, så har de inte den bredden med skickliga spelare helt enkelt laget för att kunna ta poäng i SHL. Så att de är lite illa på det, och sen undrar man ju varför tappar man redan Guter. Okej, han hade bara gjort 5 poäng på 11 matcher, men det var ju
tilltänkt spetsspelare för dem, va? Så att man undrar vad som händer innanför dörrarna där kanske. Jag hörde ju Nubbe Norberg där uppe som är sportchef. Han sa här, nu är det ju några veckor sedan att Fredrik Andersson sitter alltid säkert. Men det är ganska jobbigt att träna ett lag nere i botten där. Ja, alltså, jag tror det spelar ingen roll vilken nivå. Ibland behövs det lite energi. Ja, men så är det. Om det är så Karlstad innebandy eller Hertsöga fotboll. Det handlar om energi ifrån han som ska leda laget. Och har inte han den energin, då syns det direkt på resultaten. Va? Så att... Ja, men just nu så sitter han säkert, absolut. 12 Örebro, jag tippar också Örebro 12 här och har ju misslyckats med importer förutom Pallorsaj. Han har varit borta en del, men det är ju absolut en toppspelare i ligan. Men jag kikade här efter 9-10 matcher och de hade inte ett mål på någon spelare utav importerna. Och det är klart att... Det svider ju i hela föreningen, för det är ju de som ska spetsa det här lite grann. Men vad tänker du om Örebro, Thomas? Nej, de är ju otroligt beroende av Pallorsaj, så är det ju. Men, och målvaktssidan har inte varit bra. Nu har Rando Sten kommit in på slutet där och gjort det helt okej. Okay, men ja, de har ju vunnit lite grann på slutet. Men och det beror ju mycket grann på Pallorsaj givetvis, att han är med och drar det där laget. Men. Jag ser heller ingen mer topp där än Abols är ju med där och är första center idag, men han kanske inte ska vara där förrän om 2 år som första center. Så jag tycker att de får in en spetsspelare till som en riktigt bra center, men det är ju inte bara Örebro som söker det. Nej, jag ser ingenting att de ska kunna ta någon placering uppåt kanske, men de behöver komma in och vinna många matcher på raken för att få lite trygghet hit. Ragge, finske Kepelainen där som skulle ta första spaden. Vi såg ju bland annat mot Färjestad, han släpper in mål som en... Ja, det håller inte på någon nivå riktigt då, och det är klart det är viktigt att målvakten står på huvudet i hela lagen i början så man kommer med. Och Stefan Sten etta där, vad säger du runt Örebro? Det blir ju så, har du inte en målvakt som du litar på så blir ju spelet därefter, och som försvarare så blir du livrädd så fort motståndaren kommer in i din egen zon, och du kanske gör saker du normalt sett inte ska göra för att du vill inte att de här skotten ska gå igenom. Så det är ju nummer 1, de måste få en fungerande målvakt, då kanske de kan lyfta lite. Och någon ny forward där också, jag vet ju du Thomas, du är ju sportchef för BIK. Hur ser marknaden ut? Det är jättemånga lag som behöver, inte bara Örebro då, som behöver förstärka. Jag tror de flesta lag håller på och kollar efter förstärkning för att hitta någon spetsspelare. Men det är, när man pratar runt lite grann så säger de allihopa att det är relativt tomt på marknaden. På det här tre... Lagna längst ner för tillfället, Örebro, Timrå och Mora. De blir där nere eller vad tror du? Ja, tror ni? Jag tror jag. Ja, tillsammans med Brynäs. Ja, vi går ner på det som jag tippar, eller som är 11 i ligan nu, Skellefteå. Jag tippar dem så högt upp som 4 tidigare och där har man inte heller riktigt kommit rätt på. Det ska ju varit mycket Jim Eriksson, mycket Jocke Lindström, mycket Möller, men sen fyllde man ju på med lite äldre erfarna spelare, Olimb, Johan Matti Altonen bland annat, men har inte heller riktigt, de har fått kriga i Skellefteå. Ja, det har det fått gjort, ja. Men det är frågan hur marknaden är egentligen, tror jag, när de väl sätter sig och får de här namnen. Om de inte kan knyta till sig någon annan, det är klart att jag tror inte att deras första val var Olim till exempel. Jag tror inte det Altonen var heller deras första val i mitt sätt att se. Ett tag ville ju alla till Skellefteå. Ja, så men är det. Men den tiden är över. Den tiden kan vara över, det tror jag, utav det. Men då gäller det att hitta de här... De har ju ändå varit ganska mätta, tycker jag, Olimb och både Altonen där de har varit förut. Och sen att de ska komma upp där, då trodde väl många att de skulle få en kick i Skellefteå. Men jag kan inte se att de har fått det, inte. Säger du om Skellefteå eller Rage? Besvikelse, tycker jag. Ett Skellefteå som förlorar 7 matcher på raken, det är ju ingenting man är van vid. Va? Så att, och sen som ni pratar om, Olimb... Altonen, och sen har du han Edvin Hedberg också då, va, som inte har levererat. Men någonstans så vill jag nog ge lite mer tid innan vi sågar de här tre spelarna, för att de säger ju att de tränar väldigt hårt i Skellefteå, och jag tror inte Olimb, Altonen och Hedberg är de mest träningsvilliga, så att ge dem lite tid, för att har de tränat nu väldigt hårt så kanske du får betalt här efter uppehållet. Så att jag vill inte såga helt, men jag tycker de har väldigt bra
mot Färjestad i torsdags. Då var det här gamla Skellefteå som var tillbaka, som gnuggade, jobbade, långa byten och krigade på ett annat sätt som jag inte sett i många matcher. Tommy Samuelsson där uppe då, tillsammans med Bert och Klockare då, och Tommy var ju med och tog upp laget i SHL då för ett tiotal år sedan här, men nu är det ett nytt gäng här och Öberg försökte komma in och ta ledande roll förra året och lyckas inte. Vad tänker du där? Det är ju en ny tid i Skellefteå också sen Tommy var där senast. Jo, men det är det. Men han känner ju till bygden på ett helt annat sätt, va? Så att han sitter nog säkert, och sen har du ju Berta som är som han är, va? Och jag vet inte hur mycket han driver och hur mycket han bestämmer, så att men de kommer få ordning på det där. Mm. Tia då i nuläget här som jag tippade åtta tidigare, Rögle. Och Rögle var ju i princip avhängda ett tag här. Men har vunnit på slut. Skickar iväg ett par tre spelare har man gjort. Och det har varit oroligt generellt. Där nere, alla trodde ju det var en Abbott, en transatlantisk effekt. Där, men man fick inte det. Men nu har man börjat få ihop det lite grann, Thomas. Vad säger du om Rögle? Jag har sett några matcher med dem nu på slutet där. De hemmamatcher för dem är ju, får de i första målet där, som är de grymt på, tycker jag. Och nu har de även fått lite fart på bortaspelet. Så. Nej, de blir, jag ska inte säga att de blir farliga, det gör de inte. Men de ligger nog där de kommer att sluta, tror jag. Tack. Det är bra gjort av dem att vända den negativa starten som de ändå hade. Med. Men blir det bort, de kör på sin linje hela vägen in, va? Och nu börjar det betala sig. Och mycket starkt att slå Djurgården nu senast på Hovet. Det är bra gjort. Så att, här då, de kommer nog ta sina poäng. Hade ju Mattias Sjögren klar till säsongen här och han har ju påskrivit. Han är ju Rögle-spelare, kan komma in en superbra tvåvägscenter i elitserien. Men han har ju inte spelat. Nej, han har väl i hjärnskakning var det han också, va? Sen ska vi också komma ihåg att på det sättet Rögle vill spela hockey med mycket start och stopp. Det vet jag inte om det passar Mattias Sjögren, för det var väl inte hans starka sida tidigare innan han lämnade för KL och svenska ligan eller något sånt där. Så att, intressant, men en Sjögren bra kommer givetvis hjälpa det här laget. Mm. Men Rögle, de kommer landa, de kommer klara kontrakt direkt eller? Ja, men det tror jag, för vi har ju pratat om några lagen som ligger lite längre ner och jag tror inte de har det riktiga drivet eller kunskapen som bröderna Abbott har. Då går vi vidare som ett lag som jag, eller som ligger nia i tabellen nu då, HV71. Jag tippar om sjua. Där tycker jag också man kanske har misslyckats lite grann med sina värvningar. Jag tänker på Turesson, bland annat Jocke Andersson och lite äldre spelare Nils Andersson från Malmö som skulle vara en toppback. De har inte fått ihop det riktigt där och det har ju varit oroligt, för man har ju varit långt ner i tabellen och det syns på Lindbom och det är pressat där nere. De vill mer. Naturligtvis. Ja, de är väl lite som vi har här i Karlstad. De ska ligga i toppen. Annars är det ett misslyckande och just nu tycker jag att HV. Frågan är om det inte händer någonting där på ledarsidan till slut, kan jag tänka mig. Vad skulle det vara, Ragge? Jo, ganska enkelt att det behövs nog en ny röst i det omklädningsrummet. Och ja, som jag sa, jag har varit ute på en liten turné och jag har också hört indikation att eventuellt något kommer hända i HV71. Annars vad säger du då med det laget man har och fått jobba så hårt för att ändå hålla näsan över ytan? Nej, men någonting saknas. Vissa kvällar helt okej, vissa kvällar helt energifattiga. Som spark i röven skulle de behöva ha. Men då är det någon som måste dela ut den också. Och är Lindbom rätt namn? Det får vi se. Vi får se under veckan. Marcus Ljung bland annat center. Det är ju en bra center, men att leda laget, då måste man ha sådana som är riktigt i topp för att kunna driva. Ja, Wester Ljung, han är ju en jätteduktig center. Det tycker jag att han är, men frågan är om han är den som ska leda. En sån stor klubb? Nej, det tycker jag inte. Åttonde plats är då Brynäs. Jag tippar om nia för och vi fick ett meddelande här för en liten stund sedan här att man sparkar Sjödin, Janne Larsson och ersätter med Magnus Sundqvist och tränaren för B-juniorerna. Haft en väldigt, väldigt tung säsong. Börjar ju med att man sparkar sportchefen då och det börjar väl egentligen med att man behöll Roger Melin förra året. Sen har det inte liksom satt sig riktigt. Man gick ju från att vara en sjunde avgörande match om guldet och till och med en övertid där. Och sen har det gått sakta neråt här. Vad tänker du med Brynäs, Thomas?
Jag tror nog att Dakell har ganska klart för sig när han visste att han skulle få jobbet. Mm. Att vad han skulle göra, det tar lite tid innan han sätter sin plan i verket. Och i den planen tror jag att Sjödin redan var, hade gjort sitt, både han och Janne Larsson. För att han ville ha sin prägel på det där, och han har nog sett att det inte har funkat under en längre tid när han har stått vid sidan av och lyssnat av på lite spelare innan han kliver in. Så det där hade han nog redan bestämt sig när han fick jobbet. Mm. Jag har ju själv intervjuat Janne Larsson många gånger och även Tommy Sjödin. Det är väl inte det där riktiga rivet i dem? Det behövs sånt, Ragge, eller? Ja, du får inte ha för lika tränare. Du ska nog ha olika individer i ett bås eller i ett omklädningsrum. En som gasar, en som ja, precis, som bromsar och någon som är den glada farbror ungefär. Så att, jag tror att de är ganska lika, både Tommy och Janne där, så att det var väl inte det jätteoväntat att de skulle få gå. Sedan har de inte ett tillräckligt bra lag. Nu senast har en kille som heter Ludvig Nilsson som knappt fick mycket istid i Almtuna. Han spelar idag i andra femman i Brynäs, så att jag tycker inte de har ett lag som är så högt upp som de ligger redan nu, utan jag är rädd för att de kanske kan dala till och med. De är lite fel på ett för tillfället. Ja, jag tycker det. Jag tycker det. Och sen kostar det här pengar. Du betalar fortfarande på det. Roger Melin. Bengt Tien ska ha pengar. Nu ska de här, nu Janne och hitta en ny tränare som kostar också massa pengar. De pengarna kanske Brynäs skulle behöva för att hitta förstärkningar istället. Så att, lite illa på det, ja. Färjestad var ju upp och körde över Brynäs i en första period. Det är ett klassiskt Brynäs på hemmaplan. Mm. Ja, och fullsatt var det. Ja. Det måste ha varit grymt jobbigt för Brynäs att uppleva det på hemmaplan, på så mycket folk som var där. En stor besvikelse, och där bestämdes nog ganska mycket. Det var nog pricken över it, kan jag tänka mig. Tror ni att Brynäs, Ragge är ju inne på att de kommer sjunka lite kanske till och med? Ja, jag är ju en sak från början att jag hade en grym backuppsättning. Jag kan inte se. Bertilsson tycker jag är otroligt duktig. Men de andra backarna som skulle ta det här klivet, som jag trodde att med Brynäs, tycker jag varit under all kritik. Tre absoluta toppbackar. Bertilsson, Anders Jön Gandersson och hyfsat därtill också. Det ska väl ändå... Ja, sen värvar man ju Niklas Lundgren från Linköping som inte är gratis heller. Så att backuppsättningen har inte gjort ett tillräckligt bra jobb. Eller så har de då blivit felcoachade på något sätt. För jag tror ändå att backarna är inte så dåliga. Så att den nya rösten kanske är lite tuffare mot dem och ställer lite högre krav. Det kan ju vända ganska mycket. Mm. Sjunde plats ligger Växjö på och jag tippar dem etta. Jag grottar ner mig lite på dem och... De gör minst mål i ligan och de släpper in minst mål i ligan, så att så länge man bakåt ser det ju bra ut, men det var ju några matcher här man hade ett mål drygt i snitt här, och det är klart det måste ju finnas mer att ta ut där. Nu väntar de naturligtvis på förstärkningar som man brukar göra, men skulle det inte ha varit ändå lite bättre offensiv med tanke på de spelarna man redan har? Vad säger du, Thomas, som har insyn i Växjö och ser Växjö ofta? Jo, alla säger att man ska vänta på någonting. De ger ju verkligen de yngre lite chans och få ta det klivet som en hoppas på. Men att de ska få fram en ny Elias, det kommer ju inte bli i svensk ishockey mer, tror jag, på juniorsidan på det sätt. Är det en chock när det försvinner en sån kille och ja, man vinner guld och man är lite mätta? Men när du byter namn för namn så som de har tänkt sig att de ska vara i linerna som det var förra året, så då är ju nyförvärvna i en besvikelse helt klart. Ragge. Sen blir du blir ju lite mättad efter ett SM-guld. Du har varit med om en guld där när ni drar igång träning. Ja, men klart att det är lite jobbigare då. Du kan lyssna på någon skidåkare här som vann OS-guld, någon slalomkille, någon svensk här. Han sa själv att maj, juni kändes bättre i juli. Och så här tror jag det på en hockeyspelare också, att du flyttar fram lite, så att de har ju kvalitet. De kommer veckor, så att det är ingen fara. Han till och med Sam såg lite orolig ut, Sam Hallam, som är en oerhört lugn. Ja, han är ju en som grejar det här även om det blåser lite emot. Men kravbilden är ju annorlunda där han är till exempel i Brynäs kanske, Timmer och Mora och det här. Då. Med tanke på historien då, nu då, som han har varit med om de senaste åren och har lugget upp.
Ja, och sen bytte de någon ledare, Jönsson, ut där med Linn, och det kanske inte heller har satt sig till 100%, va? Så att jag tror inte vi ska vara jätteoroliga. Det blir ett topplag. Absolut. Ja, det tror jag, men det behöver nog få en liten injektion in i laget. Jag tror det kommer nu när Ortega gick sönder, så tror jag nog att det dyker upp. Men det är ju också, vem ska de ta? Det växer inte på träd. Färjestad och sexa, jag tippar om tvåa. Vi ska vänta lite med dem och så ska vi prata Linköping som ligger femma nu, och jag tippar dem så lågt som tia här. Hade mycket hemmamatcher i början. Jag vet inte om det är något speciellt i Saab Arena som gör det, och hade även spelat fler matcher än de andra och gick loss lite grann i toppen. Men nu när man har börjat spela bortamatcher här så har man sjunkit ner på kanske en mer nivå som man har egentligen. Och Brock Little, ja, det är Whitney istället. Det är andra spelare som har klivit fram. Derek Roy naturligtvis jättebra, men det, ja, Nick Sörensson också en kille som varit jättebra i början. Vad säger du om Linköping? Nej, det är ju förvånad att det låg där uppe, och alla har varit supernöjda med Linköping, men trots allt så skiljer det inte mycket poäng till sexan eller sjuan idag. Så det, men de är fortfarande uppe i det blå hos media. Men ja, det är ju som du säger, många av dem, de har ju spelat mycket hemmamatcher, så det är klart att det påverkar. Ja, eller det med hemma eller borta, vad är det så betydelsefullt laget? Ja, och framförallt på vissa spelare. Och har du då lite transatlantiskt, så är det ganska att de är mycket bättre hemma än borta. Det är ganska tydligt. De gör sina poäng och gör sina mål på hemmaplan. På bortaplan har de inte gjort det än, och då vinner du inte heller matcherna. Så du är beroende av de här karaktärerna, att de gör likadant hemmaplan, bortaplan, varje kväll, varje vecka. Monstret har gjort en bra säsong. De har fått fram en hel del unga killar som är intressanta, men det är ändå de här stjärnorna, toppen, där de som ska driva detta. Ja, men det är givetvis. Jag menar, det är deras stjärnspelare, så att de måste driva det här laget. Sen har de en bonus att Södergren har varit bra, Brodecki har varit bra och någon till. Va? Så att, men det är de som bär den höga lönen, de måste kliva fram lite mer om Linköping ska vara kvar uppe. För det märks att det är klass i de här, lite Roy och Whitney och det här, men det är kanske så att det görs inte det vardagliga varje gång. Det är enklare att göra det på hemmaplanen än på bortaplan. Det är jobbigt att jag har mycket bortamatcher ett tag framöver. En av årets sensationer här då, Malmö 4, jag tippar om 11, och så tittar man på laget, men på samma gång så känns det som så faktiskt här från sidan att man värvar in såna etablerade 30-åringar och höga lönekuvert, men kanske inte är riktigt 100% taggade, och så plockar du in spelare istället som är lite yngre, som är på väg lite och kanske kan slå lite rekord vecka till vecka. Ja, det är över förväntan Malmö. Ja, tycker jag. Han har värvat smart, måste jag säga. Vi har gjort det i Karlskoga, men vi har ju försökt att ta sådana som kommer. Och han har ju verkligen tagit sådana som han tror ska slå, om de får lite mer förtroende. Så det är väl lite grann åt det hållet, tycker jag. Och det är givetvis ekonomin som styr. Hade de haft en annan ekonomi så hade inte laget sett ut som det gör idag. Det hade det inte. Men nu kanske det är fler lag som tar efter på det sättet. Tränarkonstellationen verkar också vara bra. Peter Andersson som var här, och han var ju grym back på 80- och 90-talet. Han coachade sig själv i princip i Malmö under gulderna där. Men han har väl inte känt att han varit som supertränare. Men han och Mattsson, Peter Andersson utmanade ju Rönnberg i förra slutspelet och slog ut Frölunda. Men han utmanade ju också på presskonferenser och allting. De har en god känsla där nu. Som... Ja, jag tycker Peter växt in i det jäkligt bra och blivit... Förnuftig som tränare, bra uttalande, hitta inga bakdörrar, utan rak och ärlig och säger vad han tycker. Va? Och, jag är väldigt överraskad av Malmö, för laget är inte speciellt bra på pappret. Men de jobbar i 60 minuter eller 65 minuter otroligt hårt. Det finns ingen lag som jobbar så hårt som Malmö, därför ligger de fyra. Men hur många av de här spelarna som tar med jättebra här nu då, och men det är ju ingen NHL-touch på dem eller någonting, så de kanske kan bygga en stomme nu då för något år framöver? Ja, det kan det bli. Ja, som du säger, många av dem är
jag kan inte se mer än Lill Sylvegård i stort sett som kan ta det här klivet över, men annars så tycker jag Peter har gjort ett stort intryck på mig. Han sätter, trycker på exakt rätt knapp, både mot media när han känner att det behövs och mot spelarna också. Så jag måste säga att han tillhör en av de starkare ledarna just nu tycker jag i SHL. Överraskande positivt. Kommer Malmö vara med på övre halvan, vad tror ni? Ja, det tror jag. I och med att du orkar jobba så varje kväll, va, så har du någonting speciellt i gruppen som de har hittat. Och sen kanske det finns någon krona över lite längre fram som de kan plocka in en spetsspelare till det där. Va, så att, och sen som vi pratade om Peter då, han var ju en fantastiskt bra hockeyspelare. En av de största talangerna kanske på den tiden och just då. Sen kanske han hade en svagare sida off-ice, att han inte jobbar lika hårt som Malmö-killarna gör idag. Mm. Han var väl inget träningsmonster, det var en talang. Tredje plats Djurgården. Jag tippar om trea också. Har ju den där första linan med Josefsson, Lilja och Brodin då, som driver det där lite grann. Jag tycker det är jättekul. En sån som Josefsson har inte lyckats alls bort i NHL, alltså med produktiviteten, utan han har ju varit en tredje, fjärde, en gnuggare där, och så kommer han hem. Han är väl inte i klass med Sonny Bengt-Åke Gustafsson kom hem, men han är ju han lite extra om jag säger, och den första kedjan, och sen för övrigt får tillbaka en Davidsson broder ifrån NHL. De ser bra ut. Djurgården kommer att, tror jag, kommer att spela SM-final, det tror jag. Nu har du tapp på Enqvist ändå, men Där har de vant sig vid det här laget. Där har de vant sig vid, och de har klivit in de andra centra där och gjort ett jättejobb. Men det är också ett lag som tränar oerhört hårt hela säsongen ut. Så de tror jag blir otroligt giftiga, och Josefsson har ju visat sig att han är SHLs bästa spelare tycker jag. Ja, de jobbar 8-5 där. Ja, kanske 8-6 till och med. Nej, men de jobbar hårt och med frejdiga. Det är kul att titta på dem, inte annat, och framförallt när de spelar på Hovet så är det ett väldigt drag kring grejerna, va? Så att en positiv överraskning, och kul när hemvändarna visar upp sig från sin bästa sida som Josefsson har gjort. Medan då vissa andra killar som har kommit hem och spelar i andra lag som inte är så bra, men Josefsson bäst så här långt. Ja, så är det annars med bredden på Djurgården. Det är Thomas och vi pratar SM-final. Det är ju Bergfors och den typen. Det är ju duktiga SHL-spelare. Ja, då ska vi ändå komma ihåg att Enqvist har varit skadad. Varit inte med speciellt mycket. Dick har inte varit med speciellt mycket. Det är tal på att Fjällby kanske kommer hem. Jag menar, nu var de med Finne häromdagen som jag inte känner till. Jag kommer inte ens ihåg namnen på dem som ska då täcka upp för Enqvist under den tiden han är borta. Så högst flux så kanske de kan få in fyra forward längre fram, och då blir de riktigt giftiga. Det är en av favoriterna. Absolut. Utan tvekan. Frölunda tvåa här i nuläget och Frölunda femma i mitt tips då, var man kom ju igång riktigt ordentligt här för några veckor sedan när Ryan Lash kom igång då, och det är ju en fantastisk spelare, topp tre i ligan. Rhett Rexani kom in här, deras PP har börjat rört på sig. Annars så tycker jag det är mycket som kretsar kring Lash och Lundqvist då, va? Men, och ligan är naturligtvis jämn också, två matcher hit, två matcher dit, två vinster, och du klättrar några placeringar, men vad säger du om Frölunda, Thomas? Nej, de har den spetsen som vi säger där är ju den som även finns i Djurgården. Så, första linan. Ja, alla lag idag är ju grymt beroende på att det inte blir skador på en första lina, så är det, för de spelar mest, de står där i powerplay och lär sig ju grym i PP. Rolig att se. Ja, det är han. Så jag tror de går till en semifinal, där gör de, det tror jag. Men att det går inte till final, det tror jag inte. Ragge Frölunda. Jag tror inte de skulle gå så bra. Ja, du var också lite. Jag var lite tveksam till dem, men Genoa är bra på backen, leder dem där bakifrån. Sen har Joel och Lars varit riktigt bra igen. Mm. Och de fick en vändning med Rexani in i laget. Jag tror han gjorde poäng direkt borta mot Linköping. Ja, det går bra när de plockar in han i lagerna. Det verkar vara en karaktär. Något speciellt har han i alla fall, med det där leendet och det ena och det andra. Och skjuta kan ju och spela sina han. Så att, överraskande bra, men jag tror inte de tål så mycket skador för Frölunda på de tre, då kommer det inte gå lika väl som det har gjort.
plockar ju in en del yngre killar, Tim Söderlund, Skellefteå, det har ju varit Grundström och sådana här tidigare som man ska vara som ett transitlag till NHL och sådär, men det är ingen av dem som går förbi Joel och Lars och första linan, utan det är de som driver det där. Ja, och det är imponerande. Mm. Man tycker att någon gång skulle de vara mätta, va? Men nej, de har en drivkraft att vilja leverera varje kväll, och det har de gjort så här långt. Etta i ligan, Luleå då, och jag tippar ju Luleå 6, nummer 6, så det tyckte de flesta var lite för högt. Men Bulan, han får ihop det här på något sätt, vad säger du där? Ja, det är fantastiskt med det laget och de tunga skadorna de har haft. Fick inte hem Lundeström, blev kvar i Nordamerika. Ja. Olausson har varit skadad. Det är ju Celine, som kanske är en av de första bästa andra center. Ja, så att ja, det är bara att lyfta på hatten så här långt. Kanske inte spelar den roligaste hockeyn, men de leder, så någonting bra har de gjort. Lyckas hitta några backar också. Yngre som Sälgren till exempel, som ska åka med på Karjalan. Ja, det är bra scouting, och det finns killar där ute som kan göra ett jobb i SHL, och Sälgren är inte dem. Luleå för dig, Thomas? Ja, jag har ju aldrig tyckt om Luleå. Nej. men jag måste ju säga, ligger de etta i serien så har jag ju helt fel. Då måste jag ju kanske ändra mig, men jag tror att de kommer att rasa i tabellen, det tror jag. Men just nu har han ju de är ju grymma att gå, alltså, och få vinna hockeymatcher. Så jag får väl ändra mig där, men... Han är jäkligt bestämd. Han lyckas ju med Brynäs också få dem att jobba som ett lag. Ja, det får han. Han har en kravbild. Det har alla tränare, men han kanske sätter sin kravbild. Om de inte sköter sig så tar han mot sidan lite grann, tror jag. Vilket innebär att du kan inte ta lite rast på en del matcher, utan det är fullt ös. Annars så spelar du inte. Kovarts kommer dit... Ja, trivs Engsunden back som han tog dit förra året, som inte höll kanske i Frölunda. Ja, men spelarna blir lite bättre där också. Ja, han har säkert plockat dit spelare som han vet att han kan sätta en kravbild på. Men du kan inte plocka dit en spelare som... Jag skulle inte kunna tänka mig att Altonen skulle kunna vara i till exempel i Luleå om man sätter en kravbild på han. Så, utan han har nog säkert plockat dit sådana som han vet att han... Som tycker om att få en kravbild på sig. Och då är det lättare att... sätter krav. Mm, då ska vi gå in på vårat lag här. Färjestad 6:e plats. Jag tippar om 2:a. Jag vet inte, vinner första matchen mot HV, bra med folk på läktaren och go på ishockey. Men sen så, om man jämför Färjestad och Rögle, det var de lagarna som hade störst förväntningar före på att man skulle vara bättre. Ligger det någonstans där att man inte kom iväg så bra som man borde ha gjort, eller? Det känns ibland, tycker jag, som media i Karlstad, vi är nöjda ibland för att vi skriver upp dem så enormt så fort vi vinner en hockeymatch. Just nu skiljer det inte många poäng, givetvis högre upp. Men så serien är väldigt jämn, men själva placeringen är ett stort misslyckande, tycker jag. Sen vissa matcher har de spelat otroligt bra, och sen har de nästa match har de dippat enormt. Den undrar jag på vad som händer, för jag personligen är inte nöjd att det ligger 6:a, det är jag inte. Nej, de har en otroligt bred trupp. Det är först nu de sista matcherna man har haft lite skador fram till det. Så när vi satt här i mellanprogrammet här, då hade man haft det bästa spelschemat. Man hade inga skador. Så att placeringen är väl inte godkänd. Sen som Thomas säger, vissa matcher riktigt bra, vissa matcher inte alls bra under all kritik. Så att man måste hitta en jämnare och bättre nivå, tror jag, för att det ska bli att man ska klättra i tabellen. Hade ju en helt otrolig måltorka. Ja, det var väl, gjorde man 6 mål på 5 matcher eller något sånt i den stilen. Och sen så rullar det igång då, och då gör man 4-5 mål i 5 matcher i rad. Det behöver jämna ut det lite. Ja, laget har byggt lite på fart, det årets lag, tycker jag. Och sen helt plötsligt så ser man att det är vilka som går i bräschen, och det var trots allt de yngre som går in med lite kropp och det smäller lite grann. Så helt plötsligt så såg vi att det är ju de vi har saknat, inte med fart och fläkt. Så, du pratar Sten Sätter och Rydahl här som var inne och tryckte igång detta lite och satte lite press på de äldre. Ja, det känns så att det är de som gick i bräschen faktiskt, och det är ganska unikt, tycker jag.
att det är så ungt, en ung femma gör det. Men de har gjort det bra och Sten har ju fortsatt att leverera. De andra är borta nu då. Men... Vad säger du där runt där att de yngre... Det var ju det som jag kanske var inne på förut, att man värvar äldre spelare många gånger som är runt 30 år, som några stycken i HV bland annat, och det finns ju andra lag också. Och ibland så inställning och entusiasm slår klass där då. Men så är det ju, och nu gjorde de det bra någon match och så fick de fortsatt förtroende tillsammans igen. Och de lyfte som grupp de här tre killarna. Mm. Och resten av laget gav dem lite den, den platsen att vara så bra. Och coacherna gav dem det förtroendet att spela 16-17 minuter. Normalt sett, den unga kedjan spelar 9-10-11 minuter, även om de är jätteduktiga. Men här har de fått möjligheten. Och det är bra coachning. Sen är det jätteotur att Fabbe gick sönder. Mm. Då dippar vi lite där. Rydahl blir avstängd. Tappar vi där. Men det fysiska spelet tycker jag var med de två sista matcherna, Skellefteå hemma och Malmö hemma. Mm. Därför har de då tagit poäng. För man jobbade hårt och man spelade aggressivt och proppade och tog en smäll, gav en smäll mer än vad man har gjort tidigare. Och då fick man också poängen. Ungefär som den ungdomsfemman har gjort. Mm. Målvaktssidan, Marcus Svensson har varit riktigt, riktigt bra för Färjestad. Men jag vet, jag pratade med Pendeborn här, jag tycker det känns som det var lite räls in i målgården. Han fick ta mycket stryk i början där och det är hård trafik på mål och där var inte Färjestad med riktigt att skydda honom ordentligt tycker jag då. Och han fick ju ta smällarna där då. Men han har gjort ett jättebra här, nu är han skadad här, jag hörde här på tvn att han har en knäskada, det oroar ju kraftigt, men på samma gång kommer Adam Werner in här och hade han fått en match så hade det varit en sak, han var lite nervös första matchen, men nu har han växt in i det här och kan bli en matchvinnare vilken kväll som helst, så att målvaktssidan ser bra ut tycker jag. Ja, tycker jag, Werner har tagit på rätt sätt tycker jag. Jättesvårt när han inte fick förtroende i början och kände helt plötsligt när det blir en skada att han får komma in. Mm. Så det är mentalt starkt gjort utav en tycker jag. Ja, det är ju en coming man också, varit uppe i spelat under hårt tryck i Björklöven, Umeå, Colorados radar är han på, de har koll på. Vad tänker du? Det kan ju vara en kommande stormålvakt, Ragge. Ja, men absolut. Och för honom att få jobba med Marcus Svensson som är otroligt seriös kommer ju lyfta Adam oerhört mycket och jag tror att Svensson peppar han ordentligt och de tävlar om det här va, och han ser ju också hur Svensson är varje dag på jobbet och få göra det som ung kille är otroligt värdefullt, så han lär sig någonting varje dag. Nu vet vi inte knäskada, men lite oroande ändå på Svensson där. Vad säger du, Thomas? Ja, jag tror inte att det är värre. Utan de avvaktar nog det här uppehållet som kommer, att han får en extra vila utöver det. Och sen har Werner gjort det bra. Så jag tror det finns ingen att anledning att... Nej, så det, jag tror nog att han är tillbaka efter uppehållet, det tror jag. Ragge? Jag håller med Thomas, jag tror han är tillbaka. Mm. Backsidan, där har vi haft en del skador under resans gång, men det är ju spelare som också har klivit fram lite grann. Ja, Virtanen leder poängligan i Färjestad här, så alltså Mellart upp och ner, men Wikstrand mycket speltid och gjort det bra också, till och med har fått gjort några mål framåt här också. Backsidan tycker jag okej. Okay. Jag ska alltid tänka på att Wikstrand spelar runt 24-25 minuter, så är det oerhört svårt då. Och jag ser att han får lite kritik emellanåt, men vad är det du ska göra när du spelar så mycket? Jo, det spelar enkelt. Du kan inte vara upp och ner, utan det är ett bra första pass, vara bra i powerplay, hålla på positionen i stort sett. Och där tycker jag att han har varit otroligt bra. Att vi ska kunna kräva ännu mer, det ser jag inte att det ska gå att göra på en sån. Ser du som har tränat Wikstrand en gång i tiden? Ja, men det är ju bara de som ger han den där negativa kritiken. Jag menar, då vet du inte hur Wikstrand är. Har du inte sett matcherna nu i 2 år? Han är den här typen han är. Han spelar på samma sätt varje kväll. Försöker spela igen. Han kommer aldrig bli en Erik Karlsson. Aldrig. Nej, han hittar lösningar. Han hittar lösningar och det ska han fortsätta med. Och han är otroligt nyttig som orkar spela 24, 25, 26, 27 minuter varje kväll.
Men mot just Skellefteå, då såg man när Wikstrand var inne, framförallt i andra perioden, då gjorde ju Skellefteå allt som kunde de kunde göra med att sätta press på honom, tackla honom. De kunde byta, Wikstrand blev kvar. Så han hade ju byte som var på 2,5 minut. Mm. Och klart att det är inte många backar som klarar av det. Mm. Och vill du då se att han ska upp och åka i anfallszon? Så bra tränare finns ingen. Nej. Nöjd med backsidan? Tycker jag. Ja, det är jag. Melart är, tycker jag... upp och ner? Ja, det är svårt med en sån back som har en sån hög lön och fortsätta att ge en så... Då vill den fortsätta att ge en speltid. Men jag kan tycka att den backsidan har vi redan, tycker jag. Jag tycker i stort sett att det kan göra sig av med Melart. Och låter en sån som Lennström få växa lite grann. Svårt att växa i Färjestad. Han stannar på 10 minuter. Ja, han stannar där. Men det beror mycket på att de har en bra backsida. Men jag tycker att Melart har gjort sitt, tycker jag. Samtidigt så är det ju viktigt att ha en bred trupp. Nu är Melart skadad. Kan bli tufft för honom att få tillbaka den istiden som han har burit så här långt. Jag håller med Lennström. Ett tag låg på 6-7-8 minuter bara. Sen var han uppe på 10-11 mot Skellefteå. Borttagen han och press sista 10-12 minuterna där, va? Och då gick man väldigt kort på 4 backar, så att jag tror han kan växa, ja. Och även press. Och press, har du fått gjort några snygga mål i powerplay och högerskytt back, det är ju sånt som alla vill ha. Men så är det ju, och det var ju det de plockade hit han för. Så kul att nu när han har fått chansen att han har tagit det. Sen tror jag det finns en utvecklingspotential i press som är ganska god om du jobbar med rätt saker med honom. Mm. Forwardsidan då, det förstår vem som helst. Om man gör 6 mål på 5 matcher där under en period, att då funkar inte forwardsidan. Men hela gänget här kom ju igång sen, och vi hade ju faktiskt flera stycken där som var på väg in topp 10 i topp 15 i alla fall i poängligan här. Ryno ser inte riktigt lika stark i kroppen ut som han har gjort tidigare. Vi har haft lite bekymmer med Alexander Johansson in och ut, byter kapten där. Men sen finns det plusvarianter. Linus Johansson har dragit igång detta, och så plus de yngre killarna här också då, som vi pratade om tidigare här med Sten och Rydahl och ja, det är gänget av vad man Sten har ju till och med, det är väl en som utav de som har gått framåt mest, har varit med i JVM, har ju egentligen, det är ju egentligen en offensiv spelare nu, för han var med i powerplay och jättekul tycker jag, han är ju från trakten också. Han nämndes inte i början ens på centrar, utan de nämnde 4 centrar och då var Sten utanför där. Sen med framgången med den femman som var, tycker jag att han tog ett kliv, och sen har det varit lite skador. Så fick han även lite chans i powerplay, och det tycker han gjort otroligt bra. Men sen att Ryno inte kommer upp, den är lite svårt. Det känns som han är inte riktigt fräsch. Han, nej, men för Linus stark. Har ju tagit hans plats. Mm. Så nu är han ju inte första center och leder laget längre. Utan det är ju han är bra när han har pucken. Ja, det är han, men han behöver ju upp en... Jag tycker vissa matcher tycker han har varit jätteduktig. Och vissa byten gör han bra. Sen är han... rent ut sagt dåliga byten tycker jag, så han är väldigt upp och ner, och där är ju inte Linus, utan jag tycker Linus har tagit över centerrollen där, och det kanske Ryn och grubbar på lite grann och undrar vad som har hänt, varför han inte är nummer 1 längre. Nej, Viktor Olofsson har också börjat få till lite grann på målskytt, och så där rör sig ju lite, men det finns mer kvar tycker jag, och fler. Martin Johansson, vad händer där? Alexander Johansson då, svårt läge som kapten och kliva av. Ja, vad säger du där, Ragge? Ja, men det är klart det är olyckligt att behöva byta kapten efter 4-5 omgångar. Så att någonting var det i gruppen just då som inte stämde. Sen tycker jag ändå man har lyft som grupp och hittat tillbaka. Jag tror det är skönt för gruppen att ha ett break nu. Ni pratar om att Linus har tagit över första rollen. Kan det vara bra med ett break? Ryno få träna, fundera vad som har hänt, hitta drivet tillbaka och vilja vara den som leder laget. Och kanske du har fler spelare som vill driva det här laget. Åslund kanske tillbaka efteråt, som gör ett jättejobb varje kväll. Han var jättebra under den tiden, inte resten av laget var bra, då var han bra, ja. Varenda match. Men jag kanske har sett nu en Martin Johansson som alla pratar om ska vara den här målskytten. Han kommer inte till de lägena längre. Men de 2 sista matcherna tycker jag han har jobbat fantastiskt bra. Han har varit aggressiv, han har smällt på. Han är ju tung.
kan man använda han som en power forward istället och hitta en ny roll för honom? Jag vet inte, men det kan vara ett alternativ. Mm. Nu när du har de unga killarna som verkligen kan göra mål och har varit bra, så att de får fortsätta om nu Fabi kommer tillbaka med sin svåra knäskada då. Fick ju en fantastisk tuft där då, efter den matchen mot Skellefteå. Det var ju, i den här stan är det ju krisstämpel och man ligger där de låg då, va? Men sen har man vänt på det här. Vad tänker ni? Jag menar, ändra de här veckorna som det var jättetufft. Det är klart det suger ryggigt med energi, men på samma gång får ju alla känna på varandra riktigt, och går man igenom det så kanske höjer en. Vad tänker ni? Ja, en vill ju ha vissa hemmamatcher man spelar, så har det ju varit otroligt bra tycker jag. Det är en fröjd att se. Då spelar de ju en hockey som alla vill se. Men sen när det väl dippar där så har det varit lite för dåligt. Jag skulle vilja se lite jämnare, stabilare där. Och det tror jag att de har potential när allihop kommer tillbaka. Då får du ett jätteproblem vem du ska plocka bort. Och då ligger ju Johansson och Alex och Lillis i farozonen på att det är de som sitter på läktaren i stort sett. Lillis får mycket powerplay. Han får mycket powerplay, det får han. Men, så det är en fråga hur ska de är. Ja, så länge de producerar och så är det klart att han är ju tillhör en av de som är smartaste spelaren i laget när det gäller sådana grejer. Det är det ju. Rage. Ja, just nu så tycker jag nog det att han förtjänar den platsen. Så att, men det som Thomas säger, när alla tillbaka, då har du 14 forward och 8 backar. Mm. Då gäller det att vara bra, för några kommer hamna på sidan. Mm. Men jag menar, när man klarar igenom det här stålbadet, man är ju inte igenom ett helt, för det är ju en brutalt jämn serie, men det kan ju också höja lite grann. Jo, men det är här vi kommer se efter uppehållet hur gruppen är egentligen. Vilken väg kommer vi att ta? Vi hade ett jätteskönt spelschema. Det var lite turbulens, vi vann lite matcher, men man ligger fortfarande sexa. Det är 7 poäng ner till, jag tror det är Timrå som ligger näst sist. Och det är inte mycket poäng upp till ledarna heller. Så efter uppehållet får vi se vilken väg vi tar. Mm. De här lagen alltså ligger mellan 6 och 10, 11. Det är ju så nära så 2 förlustmatcher. Det har varit någon förlustmatch under veckan för HV här. Då hade ju röda flaggan hängt där nere inför uppehållet. Ja, så jämnt är det. Så är det ju. Så det är ju en otroligt viktig match de har direkt efter. Jag tror jag Rögle borta, Färjestad. Så det är faktiskt en match som kan visa om de ska vara med och hänga på tåget direkt eller om de ska få kämpa sig upp där i stort sett tycker jag. Mm. Vilken väg kommer att ta vägen med Färjestad nu då, här direkt där efter uppehållet då? Ja, men det ska ju inte vi tala om här, utan det är det som är spännande för att få nästa sändning. Men, jag tror snett uppåt. Mm. Snett uppåt. Mm. Inte rakt uppåt, snett uppåt. Jag tror att om de vinner Rögle borta, då får de en trygghet direkt efter uppehåll. Och då tror jag de går in i en vinnarstryk. Ja, det tror jag. Och då ligger de på toppplaceringarna där. Men skulle de förlora däremot där, då kan jag tycka att då har de en tuff resa framför sig igen. Mm. För det gäller ju för hela serien, det som händer här i mörka november och där man har positionerat sig sen. Det händer egentligen inte så mycket efter det, utan är man med där nere, då är man med där nere, va? Eller tvärtom. Mm, så är det. Och vi kan även säga att efter 15 omgångar ibland så brukar det säga att det är där du ligger i tabellen, så är det någon placering du tar hit och dit. Men jag tror första matchen är otroligt viktig. Mm. Thomas Fröberg, Roger Ragge Johansson, stort tack för att ni tog er tid här då, och vi återkommer längre fram. Tackar. Och för er andra, det finns mycket sport, mycket ishockey bland annat på glimt.tv, och ni kan naturligtvis följa oss på Instagram, Facebook, sociala medier. Ha en bra dag. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik.